Jag ska se om jag kan hitta lille Simons hus här i lilla Greve utanför Båsta. Då ska vi ta en liten kik på vad fan han har det här egentligen. Han verkar ha det så jävla gött. Han verkar ha det riktigt gött här. Vi tar en titt. Häng med. Tjena! Fan, jag sover. Du vill inte ha mer. Nej, det är lugnt. Fan, vilken lyx. Det är lite stort i tåret. Ja, jag har inget annat. Bara kliva in. Full fart här, du? Ja, full fart. Gött. 0640. Hur mår du då? Jag mår bra. Ja. Taggat. Ser pigg ut. Tack. Jag med. Kommer en bil här också. Du får lära din kusin att värma upp lite. Du överskattar att värma upp också. Man blir ju varm när man spelar sen. Även i Norrviken en sån här dag. Ja, vi får se. Det är lite kyligt idag. Det ser ju så jävligt varmt ut på bild. Men det är mycket vind. Tvåmannaträning idag eller? Tvåmannaträning blir det idag, va? Vi är inte fler. Nej. Jag tror vi ska bara försöka hitta utomhusspelet. Ja. Få lite feeling. Hur ska ni lägga upp det då? Vi värmer väl upp ordentligt. Är det inbollning då eller? Inbollning, ja. Inget annat. Och sen får vi se. Lite rak match, cross match. Lite sånt. Mm. First I said that I love you when you ain't say that shit back. It's kind of hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't want to get attacked. Prövningen då? Ja. Vi kommer spela raka matcher på halvbana. För att komma in i spelet både medvind och motvind. Just det. Eller sidovind. Det är lite överallt idag. Så att då kommer vi få slå mycket slag tror jag. Lite längre dueller. Förhoppningsvis. Och då kör vi alltid så att vinnaren, man måste vinna två bollar i rad. Okay. För att börja fram med vinnaren. All right. Och ett poäng måste man vinna två bollar i rad. Yes. Sex matcher totalt. Okej, det här gäller att... Prestige. Prestige. Det är rätt viktigt också. Two strong-minded individuals. What happened when y'all both reach the pinnacle? Things start to get physical. What make it worse? The motherfucker live with you. Talking what you didn't do and what they did for you. You just praying for a miracle, cause they been with you. Through the good and the bad times, made it pivotal. All them feelings that you hold inside, it will hinder you, so let it go. Nej. Bio. Far, ska jag få göra det? Ja, så lätt det var. Det var inte sportsligt, Pablo. First I said that I love you and you ain't seen that shit back. It's kind of hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't want to get attached. Once I give you my word, I swear it. Det är alltså, jag skulle säga att man känner sig 20% sämre. Ja. Just nu. Minst. Minst. 20. Minst. Vet du hur jag har det alltid? Vad är det som är bra med att köra så här rakt spel? Nej, men det är väl mest bara för att hitta tempot hur hårt man kan slå. Mm. Slår man för hårt så straffar man sig själv extremt mycket. Det är mest att hitta känslan och fotarbetet. Tycker jag liksom. Och precision att kunna hålla bollen. Spela rakt liksom, precis. Det är rätt svårt. Det är ett spel som många underskattar tror jag. Det raka spelet. Instead of swimming the words, girl, I'm just here stating facts. You want me to take you back? You want you to take me back? You want me to take you back? I want you to take me back. So tell me, is you cool? I seen too many people leave when it get hard. I'm tired of going back and forth when we pissed off. Most of my friends done went through it and they stood tall. See, they gon' try and tell you what they think is good for you.
time they was plotting, man, I wish they was for you. You gotta watch your back, your front, your side, they disloyal. I gotta watch my crown, cause from birth I'm good for you. And that's from the soil. Är det? 8-10. 8-10. Tight. 2-0 Vasquez. At first I said that I love you when you ain't say that shit back. Kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Once I give you my heart, you better keep that shit intact. Instead of assuming no words, girl, I'm just here stating facts. You want me to take you back? I want you to take me back. You want me to take you back? I want you to take me back. So tell me, is you gon' ride out when the chips fall? I seen too many people leave when it get hard. I'm tired of going back and forth when we pissed off. Most of my friends done went through it and they stood tall. See, they gon' try and tell you what they think is good for you. Whole time they was plotting, man, I wish they was for you. You gotta watch your back, your front, your side, they disloyal. I gotta watch my crown, cause from birth I've been royal. And that's from the soil. Yo. Two strong-minded individuals. What happen when y'all both reach the pinnacle? Things start to get physical. What make it worse? The motherfucker live with you. Talking what you didn't do and what they did for you. You just praying for a miracle, cause they been with you. Through the good and the bad times, made it pivotal. All them feelings that you hold inside, it will hinder you, so let it go. First I said that I love you and you ain't say that shit back. It's kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Vad blev det? Det står 4-2 Simon, så han säkrad. Han säkrade... Säkrade segern. Ja. Ranking ljuger inte. Ranking ljuger inte nåt. Får du höra? Så ja! Du måste ge honom någonting. Ja, det är rätt. Jag kan inte alltid vinna. Senaste träning. Har hon skrivit bad eller? Nej. Nej, det gör vi inte. Då får vi sjukdomar alltså. Ja. Gött att komma in i värmen lite va? Mycket skönt. Åh, sin helvete. Oh, bra att träna ute. Det är faktiskt ganska bra. Jag tror faktiskt det är jävligt bra. Tror ni kommer tycka det är rätt gött att komma in sen? Men det är det som är så jävla skönt. Det kan ju inte bli svårare att spela än vad det är nu. Nej. Alltså vi spelar i de värsta förutsättningarna någonsin. You're having a bad day? Did you die? Inte skönt. Jo, det var skönt. Jag vann ju. Det var skönt att vinna. Fan vad frustrerad du var alltså. Ja, magiskt. Oh, nu käkar vi. Lunch break. Lunch break. Fattar du vad jag menar? Ja. Okej Simon, om du får spela mixed
med en VPT-spelare, vem hade du valt då? Du vet svaret.